Han fördes nämligen nyligen till sjukhus med ambulans efter att ha fallit handlöst 1,5 meter i mörkret. Det hela ska ha skett för några dagar sedan, avslöjar han för sajten Hänt. Jag trillade ner från en brygga och landade lite olyckligt på ryggen. Så jag har fått 2 ryggkotor ihoptryckta. Så denna veckan, det är en repetitionsvecka också så det har varit lite svårt att vara med, men jag är med idag och har lite smärtstillande och så, säger Lasseman till Hänt. Den omtyckta dansbandsångaren förklarar att han under omständigheterna är lycklig att han har känslan i hela kroppen kvar. Jag åkte ambulans in. Det var första gången så jag får väl hylla ambulanspersonalen, de gjorde det så himla bra, säger Lasseman. Nu väntar en tid där han får ta det lite lugnt innan han och gruppen varvar upp igen. I höst drar Arvingarna nämligen igång sin nya krogshow, Love Arvingarna, i Göteborg med start 16 september. Den kommer sedan att spelas ända fram till slutet på året. Jag går på kryckor och så har jag smärtstillande, sen ska jag tillbaka på måndag och kolla över att allting ser okej ut. Men det kommer bli så att första tiden här får jag vara avhållsam på scenen och ta det försiktigt. Thank you.